Vi har ingen namn. Bluespolisen. Nej, det var fan inte bluespolisen. Ingen bluespolisen. Nej, folk fattar inte vad det är, så att det ingen, då är det ingen rolig. Nej, men då, jag tycker det är som ska vi top. Köra ja, låt texten. Rep med Mats Hammar band eller något annat. Jag tycker Dog Soldiers. Dog Soldiers, va? Kan vi inte heta Psych Falls? Psych Falls. Det är lite som hans Brain Ghost. Nej, vad kan heta över Missfallen? Misfits. The Misfalls. Men vad fan du sa? Misfittorna. Vad tycker du? Jag vet inte. Misfittorna. Ja, det funkar. Nej. Kan jag heta ett vettigt band? Vad ska vi heta då? Seriösa gossar. Kan vi heta något coolt? Ja, något coolt. Heart of Gold. Vad fan det är? Hearts of Golden Hearts. Mats och kompani. Ska vi spela något sådär? Nya byxor, Mats. Ja. Har vi inte texten här eller? Hade vi inte det? Mats. Mats säger nej. Nu, okej. Ja. Ja, den är i pärmen. Ligger det? Det hade jag med mig hemifrån. Ja, men tack Lars Gunnar. Då har vi den. Det här var en jävla massa ackord bara. I've been to Hollywood, I've been to Redwood. Fan har du jävla... Mats, vad i helsike har du fått god här? Jag har ingen aning. Jag vill förvalta in det där ganska bra. Onkel Mats, vill du vara sammankallande? Ja, ja. Nu? Från och med nu. Till att repa? Ja. Eller ska vi vara, ta ett rullande schema? Ska vi inte köra fredag, lördag? Som vi sa, eller går det bra? Lördag kanske. Lördag kan jag köra. Tills vi kommer igång. Ja. Så att alla kommer också. Ja, vi... så här, ja. Jag kommer ju. Okay. Du kommer. Emil skulle ju komma fredag lördag. Men jag inte ligger hemma i han kommer feber eller inte någonting. Och eller... inte idag heller. Emil, om du hör det här så se till att komma. Tack. Thank you.
samma, så det ska ju vara en sån där. Jag har glömt bort. Jag har faktiskt glömt. Kolla på de där så okay. Vi ser allihopa. Okej. Ja, vars. Den borde sitta, men den kan jag inte riktigt ordentligt. Alltså. Okej, okay. Ja, nu då. Slå ett öga. Bli. Måste hålla armen så här alltså. Ja, nu fattar jag. Thank you.
ganska så risigt ändå. Ja. Hur är det? Ja, jag spelar in hela jäkla skit. Nej, det var ett tag sedan. Jag märker så här, jag pålar admin så här. Då funkar. Ja. Check, check. Ja, men visst, visst. Nej, men. Här är micken nu. För den här micken är trasig. Jag har inte spelat den här låten på månader. Månader, nej. Ja, inte sen vi spelar. Ska vi mala om eller ska vi se om man kommer loss liksom, om man kommer ta en annan låt? Vi kan ta en annan. Okej, okay. Vad har vi för andra låter? Sen för att se kan du den? Så. Ja, den ligger där också. Vill du testa eller? Ja, vi kör den här. Nej, Francisco. Är det bara de här sidorna? Den är jättekort. Nej, D är moll. D är moll, jag har ju sagt. Ska vi bara köra två, en runda intro eller? Hur kör vi intro? Två. Okej, okay, berätta. Förlåt mig vad jag sa. Okay. Men det går lite snabbare va? Ja. Lite snabbare. Okej, okay, snabbare då. Tror du? Ja, vi kör snabbare. Thank you.
ju ändå. Det gick ju nästan, men det... Kan köra om. Nu kanske nästan gick lite väl fort. Ja, just det. Ja, men då är det... Nej, men inga sång, alltså med intro. Alltså... Ja, den börjar med intro så här. Ja. Ska du börja då, eller? Ja, kan börja. Ja. Räkna in. 1, 2, 3, 4... Det var sista, två. Med det här, jag sa stopp på G, men det måste väl vara på People in Motion, bam, där blir på det. På det, man fortsätter. Bara på, nej, alltså, på det blir det bara ett slag. Ja, det blir det. People in Motion. Ska vi testa den biten då? Men det kör fortsatt sist. There's a generation. With a new explanation.
motion. Kör du det så fort? Men du kör väl dam, ba, dam. Alltså där tror jag det ska vara. Och du kör i fylligare. Vi skulle egentligen haft skönare att lägga den i typ, man kunde spela den i F eller kanske i E eller någonting. Så hade man gått för just, ja, det bara skriva. Går att spela, kan ni ta ut den i E direkt? Kan man. Man testar bara förstås. Du vill undra toppen. Ja, blir man G, D, blir det till F och E, så tänker man lite. Jag har ingen aning om det. Varsågod. Ja, det är det. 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 Ja
det här ackord nu. Kidnappa en snut i en vad heter det, ro. Och så ska han tortera honom. Så ta fram en rak motsats. This is my favorite sound. Så liksom, well, I don't know why I came here tonight. Så dansar han med rock. I got the feeling something ain't right. Och han bara vet vad som väntar. Where the two were ready for me, here I am. Sitt still, din jävla stan! Så vågar örat av honom. Så liksom, stack in i min Tarantinos debut. Och nu är grejen vapna. Vapna jag lovar inte. Det var någon brutta här som är hippie-kulten människa, men det var inte det, utan vi ska få höra den i den versionen. Så här. Vad du tycker om den. Ja, men varför kan man inte bara få fram Youtube enkelt? Men det ska finnas en Youtube-app. Ja, förlåt mig. Kanske kan hitta appen för Youtube. Ja, den ligger här. Man kan lägga den på framsidan. Ska jag visa den så att du har den på första sidan? Ja, visst, tack. Då lägger man den bara på iPhone är det lite lättare, då ska man kunna göra, ja. Hålla man inne den normalt sett i alla fall. Man borde ha en jävlig provation nämligen. Ja, just det. Man brudar. Jag har inte så rolig musik själv, men hon har gjort två låtar. Stack kan du fästa den på den här så är den hela tiden på första sidan, vart den är liksom då. Stuck in the middle with you så har hon gjort. Se vad du tycker om låten. Om det är någonting som man... Jag bara skrev ner den. Har du hört det? Ja. Då kan ju det här vara snällt att snurra då. Fan vad... Där. I don't know when she's leaving, no when she's gonna go. Men vad fan, varför gör de inte som jag vet? Skitsamma. Jag har hört Next Door Alice. Är något du gillar? Gillar? Ja. Hatar inte heller. Inget att hata eller inte. Varken hatar eller älskar. Det var Chin and Chapman. Det var sånt där som var... Jag tyckte ingenting på den tiden. Och så har man ju hört att skit. Egentligen det var Chin and Chapman som var de där stora. Utskriva genierna under. Men vad fan, jag ska ha en cover på det. Just det, på tal om älskar. Och jag kommer ihåg att det bandas nu. Hon, ja. Det kan bli en upplevelse utöver det normala. Vi är ju glad i alla fall. Kommer du? Ja, men det är bra.
som har något att minnas med. Emil har en mick, vi kan köpa låt. En cover då. Fan, nu vet man volymen. Så det. Andra. Just det, om man ska få några uppe trycka, ja just det, trycka på stor bild. Ta man det för låten. Ja, för den här. Hon hade hårt och stört kanon. Skild hon sig från karln och sen har hon ihop med en kvinna och en kvinna ser ut som en karl och inga tuttar. Så då börjar jag undra liksom, kan jag lika gärna ha en karl? En så kallad kvinnokarl kan man säga. Du, jag ser det så här att inom läsvärlden har fem heter de. Vad står det då? Fem. Det är de lipstick-läpp. Det finns fem stycken av dem. Fem? Ja, fem vad? Men om vi kör fem, den här. Fem och... Men jag kräver bara en sån. Fem vad? Och butch. Vad är det? Och butch. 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 Vad är butch? Väldigt maskulin flata. Vad anser du om dessa? Fem sådana? Ja. Det är dåligt. Ja. Är det dåligt? Fem, du vill ha fler. Men jag har ett krav ifall vi kör här. Ett krav har jag. Du måste ha en maracas, så får man en sån där svamp. Svamp. Ja. Titta, hon har ju en svamp. Ja. Det hade varit kul om det var i form av en sån här. Ja, det kan vi fixa bra. Svampen, men fan kan den här fan komma in? De har spelat tajt. Skit tajt här, de har olika artister. Storsven även körde pressen på nyårsafton. Sån där mår bra, svamp. Så att man, det var så här den låter. Att det var en karl igen. Ja, nej. Men det är han som har skrivit den, han skrev. Det gick i strid med han. Gary Rafferty eller så. Ja. Är den svår att få till, tror du? Hur bra? Nej, jag har ingen brådska, har du? Well, I done well. Well, I done well. I can't be too bad. Got the feeling that something is right. I'm so scared at the case, scared in case I fell off my chair. And I'm wondering how I'll get down this way. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am stuck in the middle of you. Yes, I'm stuck in the middle. Spela in ljud på den där. Ska jag visa? Ja, tack. Då kan du spela in vad du vill och så kan man skicka det och lägga in och titta. Det ska ligga på verktyg. Ja, det är röstmemo. Den är här uppe. Jag kan, just det, om du håller inne någonting här, då kan du antingen ta bort det eller flytta på det. Okay. Och sen då kan du dra den dit, för då har du den alltid öppen om du vill spela in någonting. Om du kommer på en låt eller vad som helst. Sen kan du dra bort den tillbaka bara, om du vill ha den. Så trycker man på den när det är klart. Ja, så här, om ni vill spela in något mer så är det bara, då trycker du på den. Den där saken där med ljudvågor. Så trycker man bara på den. Test, test, test. Lars Gunnar är bäst. Då ser vi här. Senast, ja, var, om man inte skriver in något så kommer det platsen man är på, om man har plats. Okej, då var det den första. Så kan du döpa de olika filerna också. Du har någon att trycka på dem också. Men den här svår tror jag. Det låter inte så. Jag får ta och lyssna. Ska jag skriva upp att jag ska kolla på den? Ja. Hej.
Ja, nej, det är så att man ska kunna visa upp. Jag gillar ju inte att se. Okej, tack och hej.